Nummer tre, Classic Sun. Återigen så är det Åke Svanstedt som kommer in i vinnarcirkeln. Och wow, kaffe. Är du kaffedrickare? Ja, det är. Vilken sort dricker du? Ja, det är väl ingen speciell då. Löbergslila. Ja, precis. Ganska givet svar där, va? Ja, Classic Sun. Kunde inte riktigt vara med i den första biten bakom bilen. Var det någonting du visste på förhand? Ja, det var det snabbast han öppnade någon gång sen kom till oss. Då. Ja, det var bra idag. Han var lite trög då, men... Då fällde han fram ena örat här 100 kvar. Då förstod jag att han inte var trött i alla fall. När man kör fram så där och vill överta ledningen, är du säker på att du får överta ledningen i sånt där tillfälle? Nej, det är man inte. Men jag tyckte det syndes på Stefans kroppsspråk att han skulle släppa. Är det mycket sådana signaler man tittar på som kusk? Jo, givetvis då. Och signaler på hästen, hur kände du varvet kvar? Ja, han kände sig bra hela tiden, men han var lite trög. Ja, jag tyckte han var småtrög hela tiden. Det var där 100 kvar när jag fällde fram örat och förstod att han inte var så trött ändå. Då har du någonting att fundera på vad du ska hitta på. Är det utrustningen man tänker på då eller är det en annan typ av träning man ska få hästen mer alert? Ja, man kan väl ha ett halvstängt eller något sånt där och kanske han blir mer fokuserad framåt. Gillar du hästen? Jag tycker om honom, ja. Det är en fin häst. Stort grattis. Tack. Åke Svanstedt, han satte dit. Tre Classic Sun. Och han är väl obesegrad den här hästen på Färjestadtravet. Han startade där för tre starter sen. Det slutade med seger. Så startade han under den enda fantastiska lördag och det slutade också med seger.